Jag heter Ami. Och jag heter Moa. Jag heter Elisabeth. Och vi kommer från Amnestys aktionsgrupp mot dödsstraff som jobbar för att motverka dödsstraffets verkställande i världen. Hej, Veronica Palm heter jag. Jag är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och ordförande för Socialdemokraterna i Stockholm. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Ja, jag vill också tacka för att jag fick komma hit och lyssna på er. Jätteduktigt jobbat. Jag är själv lärare så jag uppskattar verkligen det jobbet ni gör. Mats Pertoft heter jag, riksdagsledamot för Miljöpartiet från Stockholms län och ordförande för Miljöpartiet i Stockholmsregionen. Ja, hej, jag heter Lilian Svensson och jag sitter i Skärholmens stadsdelsnämnd som ledamot. Jag är så kallad fritidspolitiker och jag är oerhört stolt över er i Fröfretäck. Verkligen. Känns så skönt att åka hem till Skärholmen och berätta vad duktiga ni är. Anna Stil heter jag, riksdagsledamot för Folkpartiet och jag är också jätteglad att få vara med här. Ni är fantastiska. Bra! Jag heter Emma Karlsson Lövdal, riksdagsledamot från Jönköpings län, folkpartist. Jag tycker det här var en så häftig inbjudan. Om ni visste hur många inbjudningar vi får som riksdagsledamöter. Men att lärarna tar ett sånt här initiativ och gör något sånt här och att ni vågar ställa upp, det är värt att komma och lyssna på. Tack! Hej, jag heter Karin Rågsjö. Jag är vice gruppledare för Vänsterpartiet i Stockholm och jag blir superglad och superimponerad. Faktiskt jättebra jobbat. Jag vet inte om jag hade fixat det här som 14-åring och jag önskar att Jimmy Åkesson och hans gäng hade fått lyssna på er. Tack! Jag heter Sofie Nordström och jobbar på Naturskyddsföreningen också med utbildningsfrågor och skolprojekt som vi har där. Jag har sett många skolprojekt genom många år som jag har jobbat i Sverige på många olika skolor. Men jag har nog aldrig sett någonting sånt här. Det här var riktigt imponerande. Både från lärarna som har arrangerat det här och har jobbat också ämnesövergripande, vilket vi tycker är viktigt. Också ni som har ställt er upp och pratat idag. Tack! Hej, jag heter Gunilla Svantorp, är socialdemokrat och riksdagsledamot och sitter i utbildningsutskottet. Och jag ska hälsa ifrån resten av gänget för att det är nämligen så att vi har debatt precis just nu. Så att jag fick gå hit och lyssna på er, vilken tur jag hade mot de andra som står och debatterar i kammaren om grundskolan faktiskt. Hej, Eva Björling heter jag, jobbar som handelsminister och jag ska tacka så jättemycket för inbjudan och jag passade på att fråga här också, vem är det som har tränat er då till att vara så bra när ni står där framme? Er fantastiska lärare. Ja. Jag önskar er jättemycket lycka till och hoppas att ni kan få göra det här även ute i världen, för det var fantastiskt bra, verkligen. Jag heter Jens Söderblom och jobbar tillsammans med handelsministern på utrikesdepartementet. Jättekul att vara här. Jag tänkte bara nämna, jag läste vid Uppsala universitet retorik i 4-5 år nästan. Det behövde man göra på min tid, men det är imponerande verkligen att se talarkonst. Alltså handlar det om hur mycket ni har fångat upp redan nu, så att ni kan ju gå rakt ut och göra nytta i samhället. Hej, Louise Lindfors heter jag. Jag är ordförande i Fredrika Bremer-förbundet som arbetar för jämställdhet mellan kvinnor och män. Och jag ska passa på att på en gång förverkliga ert demokratiprojekt lite ytterligare, för det är tre talare idag som just tog upp det här ämnet. Det var Sissi, Sora och Akra. Jag vill bjuda in er som keynote speakers på vårt seminarium Handling och jämställdhet i augusti 2014. Jag kan säga så här, er röst behövs och det kommer vara väldigt, väldigt mäktigt. SVT Forum kommer dit och filmar det, så ni kommer kunna se er själva och varandra i hela Sverige. Välkomna! Tillsammans heter jag. Jag är matte och lärare på Lillholmsskolan. Jag är inte politiskt aktiv, men jag tillhör irakiska kvinnoföreningen Rabita till Mar al-Iraqiya. Tack! Mahmoud Khalfi från Islamiska förbundet, Stockholms moskén, imam och direktör i moskén. Jag är stolt över er, duktiga tjejer och killar. Tack.